Så kan vi berätta att den norsksvenska författaren Margit Sandemo är död. Detta skriver VG som hänvisar till ett pressmeddelande utskickat av hennes familj. De skriver att hon somnade in i sitt hem i Skåne natten till idag. Margit Sandemo föddes 23 april 1924 och är mest känd för sin bästsäljande romanserie som heter Sagan om isfolket. Hennes böcker innehåller starka kvinnliga karaktärer och även ofta övernaturliga och romantiska inställningar. Margit Sanemo blev 94 år gammal.